Uppgift nummer 10 nu då. Det här är delprov C nu. Men fortfarande ni får inte använda mina räknare. Men den här gången skulle ni visa hur ni räknade. Så har vi löst underhållsekvationen x upphöjt till 2 minus 6x plus 5 är lika med 0. Algebraisk. Inte med mina räknare. Så har vi, den kan vi använda här. Man kan använda faktorisering, men jag ska inte använda faktorisering därför ni har inte lärt er det. Ni fick lära bara PQ-formel. Så PQ-formel har den här, x upphöjt till 2, är där med px, är där med q, är lika med 0. Så att x är lika med negativ p dividerat med 2 plus minus roten ur p dividerat med 2 i parentes i kvadrat minus q. Och det är den som vi ska använda. Det här är p, alltså p är lika med negativ 6. Och det här är q. Q är lika med 5. Då har vi negativ. P är negativ 6 dividerat med 2 plus minus roten ur negativ 6 dividerat med 2 parentes kvadrat subtraherar med 5. Då har vi negativ negativ blir positiv, så har vi bara 3 kvar där. 6 dividerat med 2 är 3 plus minus roten ur. Vad blir det? Då har vi 3 upphöjt till 2. Det blir 9. Alltså negativ. Negativ a. Multiplicerar med negativ a. Är lika med negativ a upphöjt till 2. Eller bara a upphöjt till 2. Det är exakt samma som jag har använt här. Okej? Minus 5. Så har jag 3 plus minus roten ur 4. Då har jag 3 plus minus roten ur 4 är 2. Nu har jag, ni skulle skriva här, x sub 1 kan ni skriva. Ni kan också skriva så här, x är lika med. Och skriver ni, x är lika med. Okej? Så x är lika med 3 plus 2, det är 5. X sub 2 är lika med 3 minus 2 är lika med 1. Så jag skriver 5 och 1. Det går bra att skriva på det här sättet också. X sub 1 är 3 minus 2 är lika med 1. X sub 2 är lika med 3 plus 2 är lika med 5. Det går bra. Alla dessa. Den som inte är bra är om ni skriver bara 5 och 1. Där får ni ingen poäng där. Ni måste skriva x är lika med och x är lika med. Okay. Inte bara siffrorna som jag har gjort här. Det går inte.